sent from up above. You and me never had love. So much more I have to say. Just help me find a way. When I wonder if you know. Outside Alone. Anders Bagge. Ja du, Ludvig. Bra surr innan där Mamsens lilla rockstar, tycker jag. Du, det tycker jag var kul. 20 bass, säger du. Ändå så går du bort till scenen som en 80-åring. Behöver du käpp också? Jo, men det här är helt... Du sjunger skitbra, men släpp lös demonerna. Du är ju våran rockstjärna här. Då springer man ju, tar för sig, spottar blod. Eller det behöver man inte göra kanske. Men kom igen nu. Nu sjöng du ju och leverera idag. Ta nästa steg till nästa gång. Börja visa lite scenspråk. Så är det. Jag har försvarat det länge, Ludvig. Men det kommer till en viss punkt där man inte kan göra det längre. Och jag vill att se dig göra precis den här typen av låt. Jag tycker egentligen att låten borde passa dig alldeles perfekt. Men tyvärr, det här saknade helt dynamik. Det kändes väldigt stompigt, väldigt ösigt, väldigt gapigt hela vägen. Och känslan blev att den här versionen kändes ironiskt nog äldre än Anastasias original. Och då är du tillbaka i tidigt 80-tal med en gång. Och där är vi inte i musikbranschen 2014. Jag är ledsen. Nej, jag håller inte med Alexander överhuvudtaget. Jag tyckte att det var kul att vi fick tillbaka gitarrludde på scenen igen. Och att du passar riktigt bra till den här låten. Jag håller faktiskt med Anders lite att jag skulle vilja få dig att bli lite mer busig på scenen. Men rock ska ju vara busigt, coolt, hett. Det saknar jag. Nästa gång. Mm.